är jag exakt likadant, jag pratar om mig själv. Hej allihopa! Hej allihopa! Hej allihopa och välkommen tillbaka till min kanal. Solen skiner! Det här är vår utsikt från balkongen. Nu har Alexander tänkt oss att vi ska surfa. Jag kommer börja gråta för jag är livrädd, men det här blir nog asbra. Jag är taggad. Ja, jag är.